borsta tänderna. Fast jag har bara en tand. Hur många tänder har du? Även om man inte har så många tänder så måste de borstas i alla fall. Oh. Det här är min tandborste. Oh. Den är vit. Ja, min är gul. Oh. Gul. Ja, som du. Världens finaste färg. Vilken färg har din tandborste? Jag tror blå. Eller kanske lila. Ja. Eller kanske med fiskar på. Eller med krokodiler på. Oh, wow! Och nu är det dags att borsta. Ja. Borsta, borsta, borsta. Borsta, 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 borsta.